symboliskt i Sverige som håller på... Kanske lite övertydlig symbolik, jag vet inte. Men vi kör på den. Det blir inte svenskare än så här. Pettersson Berger, mitt på Frösen i Jämtland. Det är själva antitesen till Lort-Sverige. Ja, verkligen. Det här är fin-Sverige, det mest privilegierade stället i hela Sverige förmodligen att bo på. Det är ju så här alla vill ha det. Men det är varmt. Det är varmt, men man ska inte klaga. Det är inte varje dag det är så här. 30 grader idag. Men det här är inte Lort-Sverige i alla fall. Vi hittar inte det här. Nej. Ja, vi får leta vidare. Another day, another dollar, another $1,000,000, another million units to sell. So, baby, load up the trucks. I have a lot, but I want more. So come on, give me a kiss. If you wonder why I bite your tongue and suck your blood, it's because of this. It's nothing but greed. Här kan man ju gissa att det är någon som bor här. Eller någon som sover över här. Det skulle kunna vara ett gömma egentligen. Här skulle det kunna vara ett tillhåll för någon som är efterlyst eller vad som helst egentligen. Det är bara rena spekulationer. Det ser ut som någon har sovit här. Eller gör det. Eller gör det? Ja, eller typ. Det är ju... Alltså är det någon som är där nu? Nej. Men alltså om man ska spekulera lite grann. Lite så här fritt. Föreställ dig att du bor... Alltså du tillhör en familj, du är en ung person. Men sen så har du påbörjat din kriminella bana, vad som helst. Och sen så kanske du till och med blir kickad hemifrån. Från dina föräldrar för att de orkar inte med dig. Vad fan tar du vägen då? Ett sånt här ställe. Det här skulle jag se det som ett bra tillhåll att kunna på något sätt kunna vara och sova. Sen så måste man ju försörja sig på något sätt och då får det kanske bli det kriminella, man får sälja knark eller vad som helst. Det är också någons hem. Periodvis. Men vi stänger igen det här för det här är egentligen ett elskåp. Så. Bra. Children live here. Or at least some children do their homework down here as we find school books strewn about. It's a sad revelation. Sweden continues to take on refugees, but more and more people find themselves living on the streets and in places like this. This is a reality. This is where the new so-called ethnic underclass dwells. This class is growing, and it's hard to envision how they, in any foreseeable future, will be able to pull themselves out of this abject poverty and find a way into the Swedish middle class. Segregation. What does it mean? Is it isolation? Involuntary isolation from a larger context? This is a segregated Swedish suburb, a problematic area, as the politicians choose to call it. We are here early. It's easier to film when thugs and drug dealers are fast asleep. Jag är områdespolis, Mustafa. Vi känner varandra sedan tidigare. Jag är områdespolis, har jobbat som polis här i det här området i
snart 10 år. Och var är vi? Och just idag är vi i Rinkeby. Vi befinner oss i ett område som heter Bredbyplan. Och här har jag varit och jobbat rätt så många gånger. Man kan ju alltid undra liksom varför takdelarna så här är bortplockade. Och det har oftast en väldigt enkel förklaring att här är ett väldigt bra ställe att gömma narkotika, framförallt om man vill sälja det. En sak som har slagit mig var att jag har varit nere i källaren. Och det finns många ställen där källarförråden ser väldigt dåliga ut. Det finns oftast väldigt smutsigt. Men det som stack ut här, det var att i källarförråden var det människor som... det såg ut som att människor bodde här. Det vill säga på så sätt att de hade ordnat med madrasser och hade liksom klippt upp lås och grejer. Och det i sig är lite konstigt att det finns människor som bor i källarförråd. Det är ju liksom piss här. Ja. Ja, det känner man ju. Att det luktar liksom urin. Här är tydligt. Här är en sån här tydlig. Här ser man ju tydligt att det är ju liksom en... Det är människor som bor här. Det är någon som i vart fall har bott här och haft det som, som ett rum. Det är mattor, det är gardiner, Och det ser, är ljuspaket. och ser du där på mattan där, Mustafa? Ja. Ser du på mattan där? Ser du vad det är? Avföring. Ja, Det är avföring. det är avföring. Och det är inte bara ett ställe utan det är på flera ställen, ser du. Det är fruktansvärt. Det som, om jag får säga på något sätt får vara glad och vara positiv, det är ju att det luktar inte så mycket. Och det kan vara ett tecken på att det här är väldigt gammalt avföring, så att till och med avföringen har ruttnat. Men vilka är de här människorna då? Jag vet inte. Man kan spekulera kring att det kan vara vem som helst. Det här tror jag inte är narkomaner som har bott. Nej, utan nej. det här är ju någon som inte har någon annanstans att bo. Utan de är utelämnade till det här. Det här är det enda som finns. Så det här är verkligen botten av samhället. Det kan ju inte finnas en chans i helvete att politiker och andra ansvariga inte vet att det ser ut så här år efter år. Jag blev ju själv förvånad när jag såg det här första gången. Så jag tror faktiskt att det finns en del som en del som inte vet om just det här. Men vet du vad jag tror att det kan vara, Jens? Jag tror att, om jag ska vara helt ärlig, hade det här varit någon annanstans i Sverige där man hade haft en social kapital, social förmåga och man hade kontaktat hyresbolaget eller vad som helst och påtalat att så här kan det inte se ut. Jag menar, om det skulle vara hos mig, jag skulle se det här, det första jag skulle göra är att ringa och avkräva att man gör någonting. Och jag tror, eller jag är väldigt säker på, för jag har pratat med många som har bott här, att det här har de gjort. De har påtalat det, inte bara förråden, jag vet att tvättstugorna till och med har varit väldigt, väldigt illa. Så som jag har fått höra det är att ingen gör någonting åt det. Och jag tror att på något sätt att, om jag ska vara helt ärlig, att man kan utnyttja liksom det här okunskapen hos många människor som bor här och deras oförmåga att kunna liksom ta till de rätta åtgärderna. Och man nyttjar situationen till att man gör ingenting åt saken. Så att till stor del handlar det om att man kan komma undan med det. Och för att man kan komma undan med det, då gör man det. Och det finns ingen anledning att fixa det här för att det spelar ingen roll. Det är ingen som det blir inga konsekvenser för någon. Här har ju lösningen då tydligen varit att till slut så sätter man bara ett kraftigare hänglås. Man klipper bort det gamla och så sätter man det. Så någon har kommit hit och en dag då upptäckt att nu är inte det här mitt hem längre för nu sitter det ett kött. Och det här är kanske en åtgärd för att de ska sanera, vad vet jag. Men det här har funnits här länge. Det är inte en dag, 2 dagar, utan det är flera år. Från 2017 i alla fall. Ja, Tyvärr kommer det nog bli fler sådana här ställen. Som områdespolis här så har jag ändå ett ansvar för att samtidigt som jag visar upp de
problem som finns här så är det också viktigt att nyansera bilden. Och det är väldigt viktigt att komma ihåg att vi har bostadsområden där det är väldigt, väldigt nedgånget och misär och där det ser väldigt smutsigt ut. Men samtidigt så har vi också bostadskvarter som är väldigt fina, som vi aldrig sätter våran fot i. Och ska jag vara riktigt ärlig så kan jag inte riktigt sätta fingret på vad det är som gör att det skiljer sig bostadsområde från bostadsområde. Här Mustafa så var det en kiosk förut. Jag vet inte om de har stängt egentligen helt och hållet eller för bara tillfälligt. Lillans kiosk. Här hängde småkidsen. Det är nästan som om de har fixat en gated community här. Ja. Det är det här som kanske är lösningen på framtidens problem. Sätt dit en gallergrind i bostadsområdet. Är vi en gated community? Det här är en gated community, det är jättespännande. Det är en gated community I Rinkeby. Rinkeby. Men, och titta där, det sätter piggar där. Vilka är det som inte ska kunna klättra över? Vi eller de på andra sidan? Det är en bra fråga. Some derelict houses somewhere in Sweden. Squatters have moved in, but they're out at the moment. They have pried open the locks to the distribution box, so there is electricity. The fridge is out though. The stench from the putrid leftovers overwhelming. This is what happens when authorities, house owners and landlords fail to keep things in check. Sweden is, of course, no exception there. People fall through the cracks even in this amazingly well-organized society. Vi har fortfarande inte riktigt vaknat upp till insikten om att staten kan dra sig tillbaks. Folk skulle bli förvånade hur snabbt det går, apropå sådana här förfallna kåkar, hur snabbt det förfallet sker om folk stänger av elen, om folk stänger av vattnet, eller om typ människorna som ska hålla det här igång inte går till jobbet av någon anledning. Och det är också så här, det finns ganska mycket sån här chauvinism i orten typ, har jag märkt. Alltså så här, du vet, svenskarna är svaga, snart tar vi över. Vilket av någon anledning, spegelbilden på den hittar du hos en hel del Sverigedemokrater och folk mer till höger ut. Så här, du vet, svenskarna, typ, de är inte vitala. De har förlorat sin virilitet i den här konflikten mellan liksom, grupper här. Och därför kommer vi alla bli utplånade för att vi är domesticerade, jada. Liksom så här. Okej, men grejen är att när du spolar i toaletten, du är inte Gandalf som liksom kommer med någon magisk trollformel. Alltså, du bara opererar en liten del av en extremt komplex infrastruktur som kräver enormt mycket folk, ett enormt komplext utbildningssystem, logistik, allting sådant. Alltså, du kan inte ta så här människor från typ Shottaz som är bra på att skjuta varandra i ryggen med k-pistar och bara, här, kör det här vattenverket liksom. Folk har den här väldigt tacksamma bilden över, för det första, kommer att bygga stora gated communities och de kommer att vara en av dem som hamnar i de här livbåtarna. Och jag måste bara ställa en eller egentligen två så här väldigt enkla frågor. Efter att medelklassen krossas, för det är ju de som håller på och drömmer om det här. Efter att medelklassen krossas i den här enorma bostadsbubblan vi har och inte kan betala amorteringarna på sina superstora liksom, lån. Så här, med vilka pengar ska de hoppa på de här livbåtarna? Och den andra biten är så här, efter att den lånebubblan kollapsar. Vem är det som ska bygga det här? Det kommer ju till människor som inte kan betala. Liksom. Vad finns egentligen avkastningen på det? Om du vill förutspå framtiden, det finns ett trick som nästan aldrig går fel. Och det är så här, ta det som du redan ser och säg, den här processen som redan sker, den kommer att fortsätta ett tag till. Och då kan jag med det i minnet säga att nu när vi ser hur man håller på att lägga ner brandkåren här och där och typ vi har inte råd med mer än en polisbil i hela Värmland etc. etc. Get used to it. Alltså det här med grannsamverkan, är inte det en riktigt fin uppfinning Jens?
Så här. Du vet, man kan göra obetalt det arbete med högre risk för ens egen person som polisen skulle göra. Du betalar fortfarande skatt för polisen. Men nu får du göra polisens jobb också. Utan någon sån här hjälp eller träning eller utrustning. Är inte det underbart? Det är vad man får höra i många kommuner som inte är Stockholm. Det här med grannsamverkan, det är riktigt bra. Men vänd inte till ett medborgargarde, för då jävlar. Alltså så här, tiggare, när jag flyttade till Uppsala. Det var, what the fuck? Det fanns inga sådana. Förutom någon sån här lokal A-lagare i princip. Sen så här 7 år senare så ryckte man på axlarna åt så här. Att det satt en rumän i varje gathörn liksom. Snut i varje knut, nej tack liksom. Det är det gamla Sverige. Nu är det en rumän i varje gathörn. Men man vänjer sig. Man kommer att vänja sig vid ganska många försämringar tror jag. Och man gör sig själv en björntjänst om man börjar tro att apokalypsen står inför dörren. För det gör den väldigt sällan. Den har den aldrig gjort hittills. Utan historien fortsätter. The seemingly unending economic growth of the 1950s, 60s, and 70s, the culturally homogeneous welfare state, is more and more a distant echo. Like any other country, Sweden is not immune to poverty, social exclusion, failed integration, although our self-importance, our imagined moral superiority, for many years led us to believe otherwise. Somebody told me today. Och det är kul när Stockholmslagen kommer hit och spelar match. Det här är helt och de ser den här hallen och förklarar vad de har i Stockholm, Göteborg, i de här storstäderna. Det här har man verkligen inte förväntat sig i det här området. En sån här hall här. Men du, ibland när jag pratar med förortsbor runt om i Sverige, åker runt och träffar många, så pratar man alltid om att det satsas aldrig på deras område. Mm. Och så säger jag det här, alltså, här har man ju satsat. Den här byggdes 2010, runda slängar runt 40 miljoner kostar den här anläggningen. Mm. Fritidsgården som byggs nu, ja, 40-50 siffror med ett på ett ungefär. Det som är så häftigt med den här hallen, 10 år gammal, det luktar nytt. Det är aldrig något sabotage, inget klotter. Det blir ju många ungdomars andra hem. Men när man säger så här att vi är bortglömda i förorter, det satsas inte på skolan, fritidsgården, vi har inget. Stämmer det alltid? Det stämmer ju inte här i Kronoparken. Stämmer det inte. Här satsar man ju. Ja, det tycker jag absolut. Så ingen som har glömt bort de som bor i Kronoparken? Nej, och nu bor ju inte jag som återigen på Kronoparken. Nej. Men jag tycker det känns som att Kronoparksborna får komma till tals. Är min känsla. Du vet den där gamla sketchen från Lorry, vi har ingen lokal. Kom ihåg den? Ja. Och det som Mustafa säger, att ofta så hör man det i Sverige från alla, både invandrare och svenskar, att det är ingen som satsar på oss, ingen som ser oss. Men här är det, jag menar, om du åkte till en förort i USA, en slum i USA, och de hade något sånt här, då skulle de inte tro att det var sant. Så med svenska mått mätt så kanske nu är vi någon slags, inte utanförskapsområde, eller med Karlstad mått mätt är vi ju det. Och så ligger en sån här hall där. Det är helt fantastiskt. Ja, det är helt... In Sweden we have a special name for slums and public housing projects. Since 2015 we call them utsatta områden, challenged areas. According to authorities we have about 60 of them. Kronoparken in Karlstad is one of the areas that have the dubious honor of being close to breaking into this list. We decided to go there and see what can be done to prevent Sweden from having yet another utsatt område. We're talking to Christian, Mehdi and Gian, who live and work in Karlstad and Kronoparken.
They take great pride in this area and believe it has gotten a bad reputation that does not necessarily reflect reality in all aspects. Man ska bussa elever till olika skolor för att få mer mångfald och sådär områden. Är det en idé att man skulle kunna bussa politiker och tvinga dem att bo i olika områden? Ja. Ja. På ett allvarligt alltså? Jo, men varför inte? Ja. Varför Tvingas inte? blir jag nog inte säga, men öppna sinnet lite mer. Och det räcker inte att de är där på platsen några gånger och sen ska de bedöma utifrån det liksom. Ska jag tvinga på dem här borta, visst, fine, men de kan fortfarande ha sina åsikter liksom. Men att öppna sinnet mer och se vad som händer egentligen alltså. För att de baserar mest på statistik och sånt. Jag vet inte, det är lite mer så. Som sagt, jag är inte insatt i politik. Vad är det som händer då? Vad är det som är bra med att bo här? Vad som är bra att bo här borta, alltså jag själv är uppväxt här borta så att det är ju kulturen kan jag säga. Och många som inte bor här borta, de har ju framförallt fördomar som sagt. Och det beror på att de läser på nyheter för det mesta. Men det som står i nyheterna, stämmer det? Inte alltid. Okay. Och när när jag själv läser ibland på nyheten eller tidningen, de brukar krydda på lite mer. I och med för att sälja bättre nyheter. Och det är så funkar med nyhetsvärlden. Alltså. Men finns det problem i området? Det finns överallt. Du kan inte peka ut en plats där det inte finns problem. Liksom. Så problemet finns, men det är inte värsta problemet som man hör eller man ser på tidningar eller i nyheterna och sånt. Jag bor i en liten förort, Molkom, 3 mil norr om Karlstad. Händer det något där så tror jag det händer lite stök i en förort. Men är det på Kronoparken, då står det på Kronoparken händer det. Jag älskar Kronoparken och pratar väldigt gott. Här jobbar jag kan lova att jag cashar in 100 kramar per kväll utav ungdomar. I Molkom är det ett sånt på sin höjd. Han är liksom en av de vuxna som verkligen gjort att barnen här haft det självförtroendet och tyckte om att vara här på Kronoparken. För det har funnits sådana som honom här. Som bara gett barnen en massa kärlek. Nej, jag tror att det är många som vill behålla Kronoparken så som det är. Att det ska vara segregerat. Och det finns det grupper av i samhället som vill ha det så. Bland annat politiker som tjänar på att det ska vara så. Hur då? Hur tjänar de på det? Genom att människor som röstar på dem varje valår, då vill man gärna hålla kvar de personerna här. Är det fler fritidsgårdar som är lösningen på Sveriges problem? Det kan det vara faktiskt. Har man rätt person på rätt plats så kan det nog påverka. Har jag sett i alla fall. Det är ett av yrket, eller ett av lösningar på problemet faktiskt. Just därför jag har själv valt att jobba på fritidsgård. För det är ju en av bästa sättet att komma åt ungdomar till exempel. Och kunna skapa relation med dem och kunna liksom råda dem i vanliga livet. Både tjejer och killar? Både tjejer och killar, men framförallt killar. För det mesta problemet kommer mest från killar. Bor det många politiker där ute? Ja, men några gör det väl, va? Maddi. Kan det en i alla fall, och jag vet inte hur insatt han är på det. Men varför bor de inte här? För att jag vet att politiker ofta talar sig varma för sådana här områden, men det är sällan de bor här själva. Jag antar för att de har ju bra lön och bor på fina platser. Det är ju fina platser här också, men det är kanske för att den har ju massa fördomar. Just det här området, Kronoparken. Så att man vill inte bo nära själva problemet. Jag tycker att politiker som verkar mycket för att man ska ösa in med pengar i olika projekt i de här områdena och vill hålla kvar vuxna och ungdomar här. Om det är så himla bra på de här områdena, då kan de väl lika gärna bo här. Det är bara det att politiker väljer inte att bosätta sig i de här områdena. Förstår du? För de vet vad som finns här. De vet att framtiden inte är så ljus för elever om de inte klarar gymnasiebetyg eller högstadiebetyg till exempel. Om det finns större risk för att hamna i kriminalitet här och andra saker. Då väljer de inte att ha sina barn eller sig själva här. We visit the local library with Gian Berrosi,
Kurdish writer and political debater. Libraries play an important role in the Swedish integration system. Libraries are symbols of learning and language, but we soon find ourselves caught up in a discussion about whether or not knowing how to speak Swedish really is as important as we think it is. Kolla här ska ni få se, det är min bok. Nej men barnen, de kom ju på nya ord och de skrev liksom sina tankar, känslor, gjorde sagor av allting. Så samlade vi ihop det och gjorde en bok av det. Och här är den. Wow. Och den är på svenska? Den är på svenska, såklart. De fick inte prata något annat språk. Varför det? För det var meningen att de skulle prata svenska och lära sig att prata Varför mer det? svenska. Varför är svenska så bra? Det är ett språk som talas av 8 miljoner, knappt det. Ja, men om de bor här och ska bo här och jobba här och plugga här så är det ju en förutsättning. Jo, men sen för om dem de drar vidare i världen, då behöver de ju, då är det ju helt meningslöst att kunna svenska. Det är det ju absolut inte. Jo, för det är ingen som talar det ut i världen. Det är väl bättre att lära sig engelska då? All undervisning kunde vara det. Ja, men vi har ju engelska också i Sverige. Det är ju, vi lär oss engelska om vi ska också. prata världsspråk så vore det väl bättre att de pratade arabiska? Men om man bor här i Sverige, för här är ju hela systemet byggt på det, alltså på det svenska språket. Så Är det verkligen det längre? ja, det är det. Sen så finns det ju såklart översättningar till andra språk. Men du, om det är som du säger, vad är det här då? De här kulturdolorna som ska hjälpa till? Jag vet inte olika... vad... Ja, men här ser du, det är som ska hjälpa till på förlossningar. Ja. Ja, och så finns det en sån här kulturdola för somaliska och persiska och massa olika så här. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det här, då är väl inte, och det här är ju Region Värmland som ligger bakom det här. Det är väl inte Men alls... Jens, om en vuxen kvinna kommer och ska föda barn och hon bara har bott här i 2-3 år. Ja. Det är väl klart att det är okej att hon får stöd. Det är det jag menar, var drar man gränsen för det är bra med svenska? För här är det uppenbarligen inte bra med Ja, svenska. men inom vården tycker jag att det är väldigt bra att man liksom, det är ju inte meningen att de ska lära sig det svenska språket när de får vård. Det är ju inte det som är tanken. Det viktigaste är ju att de får rätt vård och att de kan tala om vad de har för bekymmer, eller hur? Man ska Så tänker jag. inte ha glosförhör under själva förlossningen. Nej. Someone used to live here long ago. Someone used to walk these rooms. Who they were, I don't know. But someone had a home, a family. Someone used to laugh and cry. Maybe they were just like me. Someone used to get up every day, put on their clothes and light the stove as the twilight gave away. In this kitchen someone used to sit, gazing through this window, coffee and a cigarette. Old houses, old houses, and the stories that they tell. Old houses. Sooner or later, everything disappears. People labor, build things, invent, strive forward. But inevitably, everything will be corrupted and swept away, mercilessly by time. Här får man ju lite perspektiv på saker. Att förr i tiden så bodde folk så här i Sverige. Och sov i såna här sängar. På riktigt, på halm. För 100 år sedan. Now, be that as it may, we need to keep in mind what got us here. Our prosperity, our comfort, took generations to achieve. Nothing was for free, and everything has a price. Old houses, old houses, and the stories. Men, women, children, and animals toiled endlessly to put food on the table, to keep their houses warm,
to build this country from scratch. They sacrificed their time and their bodies so that we who live today may engage in our personal fulfillment, in our dreams to become YouTubers, personal trainers, influencers, TV stars, political pundits. Sweden is a modern country. Our living standard is among the highest in the world. May we never forget what it took to get here, what an arduous journey it has been, and ultimately how fragile civilization really is. Take nothing for granted. Scattered across the countryside, everywhere nationwide. Da, na, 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 na. Men vad är ditt worst case scenario för Sverige? Alltså jag är ju aldrig rädd för min egen del, för jag tänker att jag klarar mig vart i världen jag än är. Men jag är mer rädd för de äldre, mina föräldrar och liksom de vuxna invandrarna, förstår du? Vad ska hända? Ska Mattias Karlsson komma hem och slå dem i huvudet med en klubba? Nej, det vet du att det inte är det som kommer hända. Nej, jag vet inte. Jag utesluter ingenting. Nej, men Mattias Karlsson kommer inte gå till varje hem. Han kommer inte in. Nej, du vet ju. Det sker genom ändringar i regelverk, i lagar och sånt att man... och sen själva den här attityden från svenskar som ändras på myndigheter, inom polisen, alltså allting. Om det är så att det är ett extremt parti som har makten i Sverige. Då, som jag sa, jag känner ju redan av de här senaste åren. Det är ju inte förrän när jag börjar prata som folk börjar respektera mig. Förstår du? Men om de bara ser hur jag ser ut. Men du är ju blekare i skinnet än vad jag är. Men jag har fortfarande svart hår. Jag ser inte ut som en typisk svensk. Jag är inte blond, jag är inte blå. Jag har inte blå ögon. Okej, så det är hårfärgen? Ja. Okej. Och dialekten? Ja, men det är ju det jag säger. Det är ju när jag väl börjar prata som... Som de inte tar men på allvar. Men gud, du vet ju vad jag pratar om. Nej, men jag tror att det är så här att om folk inte tar dig på och så allvar... det här med händerna. Bara det här säger ju att jag inte är svensk, eller hur? Jag tror att det är så här på allvar, Gian, att om folk inte tar dig på allvar, det är när de... det här kan låta jättehårt. De ser dig och så tänker de så här, ja, hon kanske pratar till och med kurdiska och så börjar du prata värmländska och det är då folk inte tar det på allvar. På riktigt, men jag menar Gud. på riktigt, nej, men det är sant. Därför att det finns en rasism mot landsbygden i Sverige från stadsbor som Mustafa. Ja, men det är ju därför jag inte trivs i Stockholm. Så är det. Ja, jag förstår det. Ja. Men jag tror att ditt största handikapp är din värmländska. Nej, men Gud. Tror ditt kön, du är kvinna och sen är du värmländska. För mig, det är ju liksom att jag är från Värmland. Det är ju det starkaste jag har. Förstår du? Men ger. För dig? Ja. Men i resten av verkligheten ja, men jag Sverige? bryr mig faktiskt inte om resten av Sverige. Nej. Jag hade också kunnat jobba på SVT i Stockholm eller Sveriges Radio. Men det vill jag ju inte. Att du hade blivit importerad som värmlänning där, eller? Nej, men att jag liksom hade fått en hög post för att jag är den jag är. Men, kvinna och värmlänning? Typ, precis. Ja, fast det vill jag inte, för jag är liksom värmlänning ända in i själen. Och då vill man inte vara i Stockholm. Förstår du? Bra, helt rätt. Jag tror många håller med om det. Men Nu håller ni på att gadda ihop er mot mig. Oj, sorry. Mustafa, jag frågar dig som stockholmare. Tror inte du att en framtida konfliktlinje kommer ligga väldigt mycket mellan stad och land? Ja, det kommer det göra. Mer än vad vi fattar nu? Oh ja. Därför att så här, jag har ju fått en sån respekt för norrlänningar, på att säga. Men när jag har varit ute mycket och rest och sett ett annat perspektiv, alltså landperspektivet jämfört med stad. Men många av mina vänner i Stockholm har ingen aning om vad som finns norr om Gävle. Nej. Eller ens västerut 3 timmar som vi är nu från Stockholm. Alltså, det är ett Stockholmsperspektiv hela vägen.
Och det kan på sikt bli en värre konflikt mot resten av landet. Absolut. Än det här mellan invandrare och svenskar. Jag tror att land och stad är ett perspektiv som vi bortser. Pratar sällan om det också. Ja, det är intressant.